varmt välkomna till inför Melodifestivalen 2023, semifinalen. Vi ska ha en gäst i slutet även den här veckan. Men vem det blir, det tar vi sen. Men nu till en återblick till den sista deltävlingen 4. Till final gick Loreen och Smash Into Pieces. Och till semifinalen gick Kiana och Mariette. För andra veckan i rad och för tredje gången i år så tippade jag alla 7 rätt. Efter att ha tippat alla rätt så uppdateras topplistorna i appen. Över hela Sverige så ligger jag på topp 223. Över mina vänner så ligger jag på första plats. Över hela Stockholm så ligger jag på plats 32. Och över hela Järfälla så ligger jag på plats 2. Men nu över till årets semifinal som gjorts om även i år. Förra året gjorde man om så att andra chansen är en semifinal. Man tog också bort de 4 duellerna och införde istället olika grupper där de 8 bidragarna tävlade 4 mot 4. I årets semifinal har man gjort om igen och i år möter istället alla 8 bidragarna varandra. Till skillnad från föregående år får tittarna veta hur många olika poäng de olika bidragen har fått. En bit in i omröstningen presenteras ställningen med vilka 4 bidrag som ligger bäst till att ta sig till final. Tittarna får därefter 5 röster i röstningsappen och telefonnumren. Efter att ha haft 5 röster från början och kan fortsätta och rösta för att påverka det slutgiltiga resultatet. Efter att poängen har fördelats av tittargrupperna går de 4 bidragen som har högst poäng vidare till finalen. Då är hela startfältet med 12 bidrag för finalen klara. Men nu går vi till semifinalens tävlande bidrag och först ut är Theoz. Theoz har dansat så länge han kan minnas. Theoz bestämde sig för att ladda ner appen TikTok och börja sprida sin dansglädje. Det visade sig vara rätt beslut. Elvarien från en liten stad mitt i Sverige fick snart ett stort internationellt följe, vilket snart skulle ta honom vidare i karriären. Det tog bara den 11-årigen Theoz lite över ett år att få över 1 miljon följare på sociala medier. Det tog ytterligare bara ett par månader innan Theoz fördubblat sitt antal följare och fått 2 miljoner följare på TikTok. Sedan dess har han släppt flera album och EP och gjort ett flertal turnéer. Utöver musiken har Theoz spelat huvudrollen i biofilmen Rymdresan där han spelar mot bland andra Robert Gustafsson. Sen har vi Mariette. Mariette har sitt ursprung i Halmstad. Efter att ha bott i Stockholm i 10 år har hon flyttat tillbaka till västkusten och sedan 2020 med sin familj i Höganäs. När alla jobb ställdes in under pandemin fokuserade Mariette på sin familj och det nya boendet i Skåne. Sonen Dante föddes 2021, vilket inspirerar Mariette till låten Just du som släpptes sommaren 2022. Är tillägnad sonen och bonusdottern. Sen har vi Viktor Krone. Artisten och låtskrivaren Viktor Krone är född och uppvuxen i Österåker utanför Stockholm. Viktor har tävlat i Melodifestivalen 2 gånger tidigare och debuten kom som featuringssångare till Bereng Miri när han tävlade år 2015 med låten Det rår vi inte för. Bidraget gick till andra chansen och åkte ut i en duell mot Samir och Viktor. I Melodifestivalen 2020 solodebuterade Viktor i tävlingen med egna skrivna True Blood Waters som gick direkt till finalen från deltävlingen och slutade på 9:e plats. Efter Viktors efternamn är danskt och uttalas Krone. Sen har vi ut på scen Tenacity Tears som består av Jonas Hermansson
Och Tilda Falk är en svensk country-duo som har jobbat tillsammans i 8 år. Konstellationen startade med en låtskrivarsamarbete med Billy Burnett i Nashville. Sedan dess har Jonas och Tilda rest tillbaka dit många gånger för att både skriva och spela in musik. Efter det skrivs intensiva resande till Nashville har det idag skaffat sig en bas i småländska Åseda. De har släppt ett antal singlar. Sen har vi ut på scen Elof och Benny. Duon består av Mattias Elof och Elofsson och Benny och grundades 2008. Samma år slog det igenom med låten Singelsökande som tog dem till 18:e plats i Sverigelistan. Personerna bakom bidrag utlovar fest och svett, högt tempo och ett leende på läpparna. Sen har vi Melanie Webbe. Nu firar hon 10 år som låtskrivare och på den tiden har hon bland annat skrivit 2 Idol-vinnarlåtar och 2020 vann hon hela Melodifestivalen med The Mamas Move. Melanies musik som artist har beskrivits som emotionell pop. Hon har prytt omslaget av tidningen QX och har en av artisterna som uppträdde på stora scenen under avslutningskvällen på Stockholm Pride 2022 menar jag. Att våga vara sig själv och tillåta sig att växa är det precis som ett tema som ligger till grund för Melanies Webbes artisteri. Och så även för Melodifestivals debutlåte For The Show. Sen har vi Nordman. Det framgångsrika projektet Nordman startade 1991. Då riksspelmannen och producenten låtskrivaren Mats Wester sökte efter en sångare till sitt experiment att blanda folkmusik och pop. Av en slump befann sig Håkan Hemmelin i samma studio. En dag för att spela in en demo med sitt hårdrocksband. Mats gillade vad han hörde och med låta som Förlist, Vandraren och Be mig kom Nordman snabbt att fira stora framgångar. Bara under 1990-talet sålde Nordman 1 miljon album. Kiana började sjunga och dansa i tidig ålder. Hon uppger själv att hon minns starkt hur hon som 4-åring sjöng Baby One More Time som på ett kryssningsfartyg. Hennes mamma är professionell dansare och Kiana har tagit danslektioner sedan hon var 3 år gammal. Hon har också spelat huvudrollen som Pippi på Junibacken och medverkat i föreställningar som Ronja Rövardotter och nu senast Emil i Lönneberga. Välkommen in, Mikael. Hej. Bra Maria. Ja, tackar. Vad tycker du om årets artister? Vad är jag arrare? Ja. Du tyckte de har varit bra i år? Ja. Ja. Men saknar du någon artist i år? Vad är arrare? Arvena, okej. Okay. Om de skulle varit med i år, vad skulle då den låten heta? Kär er. Mm. Ja. Men nu är det snart semifinalen på lördag. Ja. Vem tycker du då ska vinna? Nordman. Nordman, ja. Sist han var med 2008 så gick det väldigt bra för honom. Då var det också i andra chanser som det hette då. Som han tog sig till finalen. Vi får se om han gör det även i år. Men jag får tacka för din medverkan den här veckan, Mikael. Och så hoppas jag att ni laddar ner Melodifestivals-appen och röstar och följer mig på Schlagerkungen 8. Får ni se där hur jag röstar. För nu är vi klara för den här veckan. För nu kör vi!